Roger, vi har en utmaning till dig idag. Asså. Vi vill att du ska säga semla så många gånger du kan i C More. Tuff utmaning. Roger, först och främst, 12 mål på 2 matcher. Vad händer med Frölunda? Vi har sett fram emot den här dagen. Det är semmeldagen idag. Har du fått någon semla förresten? 2 stycken. 2 stycken semla. Du då? Jag har inte ätit en enda semla, men vi vet om att det är semmeldagen. Så det är killarna sett fram emot. Vi belönar dem med semlor i Frölunda.